Sundbybergs kommun ska från och med nästa år börja betala ut försörjningsstödet till kvinnan i familjen. Tidigare har pengarna betalats ut till mannen. Sundbybergs kommun har tidigare inte haft ett organiserat arbete mot hedersrelaterat våld och förtryck. Det ska det nu bli ändring på. Nästa år ska man ta fram en handlingsplan där första steget blir att byta rutinen kring utbetalningen av försörjningsstöd till familjer. Det är att man kan betala ut försörjningsstödet till kvinnan i hushållet istället för till mannen. För att vi vet att när man har egna pengar på kontot så är det också lättare att fatta beslut om sitt eget liv. Ja, det är någonting som man blir förvånad att det inte har varit att det går till båda. Eller varför bara till mannen? Så det låter väl helt självklart kanske. För att just i de situationerna undvika då att de hamnar i en väldigt jobbig situation och inte kan styra över sitt liv. Förändringen kommer gälla samtliga familjer i Sundbyberg, oavsett om det förekommer hedersförtryck eller inte. Ja, vi har ingen bedömning i att vi tror att någon familj är i risk för just heder eller inte. Då är vi redan där, så kan vi sätta in andra insatser. Utan det handlar ju om att tidigt, så att säga, ännu tidigare förebygga när vi inte vet hur det ser ut. Och därför blir det en generell åtgärd. Jag tycker väl att det är samma sak egentligen som det har varit innan, att man behöver titta på vem som behöver det mest. Att inte rakt av ge det till vare sig man eller kvinna. Man måste se den part som behöver det mest i familjen helt enkelt. Jag tycker att det låter som en mycket bra idé, eftersom jag tror att kvinnor oftast har ett bättre ekonomiskt handlag kan man väl säga. Jag tycker väl det är bra. Det blir lite mer självbestämmande då för kvinnorna. Så att det är väl ett steg i rätt riktning. Jag förstår inte varför mannen ska behöva förfoga över det. Utöver försörjningsstödet till kvinnor ska man utföra en kartläggning för att få en bild av hur stort problemet är. Men också utbilda personal och tjänstemän för att tidigare se varningssignaler och kunna agera i förebyggande syfte. Ett annat exempel som socialtjänsten kan göra, det är att se till att man har egna möten med kvinnan. Inte bara med par, säg en familj tillsammans, utan man har enskilda möten med kvinnan också vid minsta tillfälle för att kunna fånga upp varningssignaler.